5, 4, 3, 2, 1. Hej Sally! Heja, heja, heja! Snyggt! Ja, ja, det är tomt. Mamma vinner. Hej, hej. Nej, det var tomt. Antonio Navarro. Skitbra, Sally! Jätte, jättebra! Eva Högman som kan klara timmesgränsen. Riktigt skjorta. Ja, det är på håret där. Det har så gott en timme. Det var loppet. 3 tunga kilometer, 2 lätta. Ja, det var bansträckningen. Och själva upplevelsen, alltså själva skogen. Jaha, skogen. Nej, men det var skog hela tiden. Det var mycket skog. Det var mycket skog, ja. Men det var skönt. Ja. Det blev mycket skog, ja. Nu sprang vi med Sally. Ja, det var kul. Ja. Det var kul. Ja. Har du pratat något? Ja, jättemycket. Ja. Så andra loppet nu på ganska kort tid? Ja, om du jämför Sankt Olofsloppet med det här? Ja, men det här var en halv kilometer längre. Ja. Men jag tyckte det var roligare. Ja. Och jag missade målet. Ja, just. Jag har varit och kollat. Det var 3 meter. Ja. Jag missade mållinjen. Ja, du ville hellre upp på dansbanan. Ja. Ja, men jag ville bort från folk. Men det var väldigt mycket folk. Ja. Ja. Det blir bra. Vi har nog registrerat att det kommer mål. Ja. Det är trevligt. Mm. Ja, tackar vi. Ja, roligt på slutet. Ja, kul lopp. Kul, kula lopp.